i alla fall hittat rätt fluga. En brun mäla, typ kobberbassen. Den tyckte de så god ut. Den var ju inte så stor då, men kanske finns större. Kobberbassen. Middagen är räddad. Vad blir det? Det blir id. Jaha. Guld från havet. Det blir en stilla kväll och plötsligt känns havsöringgrejerna vi fiskar med allt för kraftiga. Man börjar längta efter en femma. Är de redan? Kobberbassen! Lite trött i handen? Ja. Nu är jag trött i handleden. Oj. Ja. Undrar vad de äter. De är väldigt de plockar något i ytan alltså. Nu har Annika ett helt stim alldeles precis framför sig med stora fina idar. Vi ser om de tar hennes mäla. Det ska bli jättespännande att kolla i magen på den där som vi tog upp. Ja. För den som jag plockade upp förut, den... Ingenting. Nej, den hade väl precis börjat äta antar jag. För den nej, ingenting. Det är någonting som jag tycker kanske är ibland det allra roligaste med att fånga en fisk och få se vad den har ätit. Ja. Jag tänker på det, de som bara fiskar catch and release. De får ju aldrig veta riktigt. Om de inte har en sån här magslev, vilket känns ju ganska oetiskt måste jag säga. Tänk dig en öring som har liksom stått och kämpat i sig en massa små grejer och så kommer det en gubbe med en magslev och liksom ja, nej, det är taskigt alltså. Ja. Det var en id. Var det ingen havsöring? Men id är gott också. Vi får se. Fantastiska fiskar alltså. Idan har blivit allt svårare att fånga vart efter kvällen har gått. Och det verkar som att de äter små såna här, ja, med typ vita flygare, någon slags diptera av något slag. Små flyn som de går, man ser huvudet kommer upp över ytan så att de tar någonting på ytan precis. Men då och då så tar de i alla fall våra mälor. När jag senare rensar fisken hittar jag en gröt i magen på den av små obestämbara insekter. Otroligt fina. Ja. Det här är inget dåligt flugfiske, det här är inte. Jäkligt fina. Ska vi se om jag kan...
ska vi ta och fjälla den här i den. Jag har lagt upp den här på de sista resterna av fartyget Percival. Percival som gick på grund här utanför Fårö. För Jag tror det var stormen 56. Stormen 56. Ja. Och första gången när jag kom till Fårö här, då stod fartyget fortfarande upp på grund. Så där var vi ute och klättrade på, men nu är det bara spillror kvar av det. Jag ska filera den här iden lite, och den har ganska tjocka, kraftiga bukben, så att det bästa är väl egentligen att filera den från ryggsidan som man gör med stora fiskar. Så då kan man ta filékniven ner efter ryggraden så där. Man går ner tills man hittar ryggraden där, och sen tar kniven längs med bukbenen. De här filéerna kommer vi ju inte använda hela sen. Eftersom det är ganska mycket ben i, så kan det vara bra att göra som vi ska göra nu, nämligen skära ut småbitar och fritera. Lite snacks tänkte vi göra till våran gotländska öl. Tar och försalta de här lite också. Får de vila i kylen ett tag. Nu är det dags att försöka få ut lite bitar ur den här utan ben. Här har jag ju då en filé med skinn på. Och det som är lättast då för att få en bit utan ben, det är naturligtvis den här buksidan. För där är ju de stora benen borta, och där är det ju bara de här stora benen. Så då kan vi börja med att göra ett snitt längs med sidolinjen där. Just det, kanske ska skära bort den från skinnet också. Jag börjar med det. Nu ska ni få alldeles strax få se någonting väldigt snyggt här. Kolla in den färgen. Det är läckert. Här tror man ju nästan att man har någon slags laxfisk på gång här. Fast den är ännu rödare än en lax. Mera körsbärsröd. Där hade vi alltså buksidan. Och den ska det då inte vara några ben i. Jag har inte någon sån superanatomisk förmåga att jag vet exakt hur alla de där benen sitter. Men då, just på den här buksidan här så kan vi ju skära bara lagom stora bitar så här. Sen kommer vi till den här ryggsidan. Ja, då får man ju känna sig för lite. Men om vi börjar med att skära längs med ganska ytligt så här. Tänkte jag att du skär bort den här fina röda biten. Där finns det inga ben. Kolla. Det här är ju liksom japanskt. Sen får man känna sig för lite mer. Jag börjar testa lite sådär. Ja. Inga ben. Fina små bitar. Ta den här. Där känner jag något. Nu ska vi bara ha såna här härliga små snacksbitar. Sen tar jag och vänder på de där. Här kan man se att benen går. Där kan man se det lite genomskinligt. Men jag skär längs med igen. Lite snett neråt så här. Där fick jag en bit. Inget ben. Ja, den blir mindre och mindre. Och där har vi några. Jag fick ut en liten bit till. Vi känner där. Ja. Jag skär längs med. När jag känner benen, då viker jag av och skär längs med istället. Jag tänkte vi skulle köra en standard dubbelpanering här med panko och vetemjöl. Jag tar i lite panko här först. Lite sesamfrön. Så.
Blanda om det där lite. Först i mjölet. Ägg. Och i, jäklar vad jag slabbar. Och sen i pannkakan. Nu ska vi pröva om oljan här, rapsolja, vanliga rapsolja, om den är lagom varm. Ska ju gå fort men inte för fort. Och sen ska man ju, nu har inte jag någon jättebra slev men jag hittar den här i alla fall. Och sen ska de ligga på papper. Oj, den där var faktiskt lite över på den sidan. Okej. Det går fortare. Annika brukar gilla brända saker. Det kan vi erkänna. Nu börjar det gå långsammare. Nu kanske vi har hittat rätt temperatur här. Ja, så får vi se. Annika, hon brukar ju kallas för såsdjuret i familjen här. Och hon står för såsen. Vad tänker du att det ska bli för sås till den här? Jag får ju ta det som finns i kylskåpet. Ja. Lite crème fraîche, lite gräddfil, lite majonnäs, lite citron och lite örtkryddor. Det låter fräscht. Nu börjar vi snart kunna det här. Får vi se vad det smakar också. Är du skeptisk? Men det är snyggt. Ser bra ut än så länge. Det är lite extra struktur med de här sesamfröna. Nu ser man dem för de blir liksom lite ljusare än panken. Och till detta Weingül. I alla fall så är det gotländskt öl från Balingbo. Friterad id. Knaprigt. Ja, nej, det är gott. Det är jättegott. Det är gott. Jag känner ingen som helst konstig fisksmak. Alltså finare id kan man ju kanske inte få här någonstans än från Gotland. Om du vill fiska id och den kommer från en insjö som där fisken kanske smakar med lite mer sjö helt enkelt. Då kan man ju faktiskt när du saltar in den så kan du tillsätta lite ättika också för att få bort lite av den där sjösmaken. Men den här behöver verkligen inte det. Annika strödde över lite peppar här också på slutet och det var faktiskt också jättebra. Det höjde det hela lite. Ja, skål! Skål för Gotlands guld. Jag kan faktiskt inte tänka mig något bättre sätt att introducera ungdomar och barn till flugfiske här på Gotland än att pröva med lite idfiske. Smyga sig på dem i grunda vikar och fånga en id, ta med den hem och tillaga det här. Jag kan garantera att det här är ingenting som ett barn inte kommer att äta. Gotlands guld.